Vem är du? Maria Andersson. Och du kommer från vilket fackförbund? Handels. Och du är här. Varför är du här i Ludvika idag? Jag är här för att jag vill bredda mina vyer och se vad vi kan göra för att bredda våra forum inom hela LO. Vad har varit bäst under de här dagarna som vi har varit här? Vad som har varit bäst? Nej, nu har jag inte fixat de frågorna för. Ja, det kan man önska ofta. Ja, precis. Jag tycker nog att det var intressant med Maria Norlins föredragning om salladskonflikten. Vad kommer du ta med dig hem till där du kommer ifrån? Jag kommer ta med mig nya visioner och dela med mig till mina kamrater i Luleå.